Ja. Det var här jag tog foto av sovplatsen. De har nog förvandlat sovplatsen till ett evigt kaos. Bara råter. Fylld av bus. Att ett par plastfickor kan vara så väldigt spännande begriper jag inte, men absolut. Och att de uppfattar musmattan som en mus, det begriper jag ju inte. Men det var väl det som lockade dem då. Där försvann väsken. Och han skulle på toaletten. Nu hör det sprakar i bakgrunden här.